Tack så mycket för ordet och tack Dennis för presentationen av de finanspolitiska motionerna. Och jag vill inleda mitt anförande med att yrka bifall på partistyrelsens samtliga förslag till beslut under det finans- och näringspolitiska blocket. I egenskap av ledamot av näringsutskottet med ansvar för just näringspolitiken är det nu min tur då att säga ett par ord om dessa. Den enligt vår bedömning enda motionen som tydligt faller under just näringspolitiken är motion FN08, maxtid för fordringar hänförda till företagskonkurs. Partistyrelsen delar här självklart motionärens mening sett till att företagare som försatts i konkurs lättare och snabbare ska kunna komma igång med en ny verksamhet. Av just den anledningen står vi bakom de nya regler som infördes 2016 och som motionären själv berör i sin motionstext. Däremot är vi inte redo att gå motionären till mötes och helt ställa oss bakom dennes att-sats. Näringspolitiken får dock anses vara ett brett politiskt område, givet att så många faktorer och så många frågor påverkar förutsättningarna för näringslivet i Sverige. Det har redan debatterats flertalets block här i helgen som har en direkt påverkan på det svenska näringslivet. En välfungerande skola och kvalitativ högre utbildning är en förutsättning för att kunna utbilda en attraktiv arbetskraft som kan tillföra den kompetens som näringslivet efterfrågar. Här återfinns idag förbättringspotential. En välfungerande bostadsmarknad är även det en förutsättning för att företag ska kunna rekrytera önskad personal och inte behöva stå tillbaka som en konsekvens av bostadsbrist. Även här finns idag förbättringspotential. En välfungerande arbetsmarknad är även det en förutsättning för att god matchning mellan arbetsgivare och arbetstagare råder samt att de långt ifrån arbetsmarknaden kan få de stödåtgärder som krävs för att komma i arbete. Här återfinns idag förbättringspotential. En välfungerande arbetskraftsinvandring som fokuserar på högkvalitativ arbetskraft till bristyrken är en förutsättning för att svenska bolag ska kunna tillskansa sig den kompetens som krävs för att behålla sin internationella konkurrenskraft. Här återfinns idag förbättringspotential. Ett välfungerande rättsväsende som upprättar och upprätthåller lag och ordning i samhället är en förutsättning för att näringsidkare ska kunna fokusera på sin verksamhet snarare än densammas säkerhet och slippa de merkostnader som dagens rån, skadegörelse och inbrott utgör. Här återfinns idag förbättringspotential. Och jag tror någonstans att ni förstår den poängen jag försöker göra. Att det här är ett brett politiskt område som smyger sig in och är direkt beroende av övriga politiska sakområden. Och egentligen på samtliga dessa så återfinns en stor förbättringspotential i dagens Sverige. Och för att skapa goda förutsättningar för det svenska näringslivet krävs därför ett batteri av åtgärder spridda på politiska sakområden. Dessvärre så upplever många näringsidkare såväl som branschorganisationer som jag har förmånen att diskutera dessa frågor om att näringspolitiken har hamnat lite i skymundan de senaste åren. Och vad är då orsaken till det? Och delvis handlar det självklart om att vi fortsatt befinner oss i en högkonjunktur även om den börjar avta. Men den kanske huvudsakliga orsaken kan härläggas till grundläggande psykologi, Maslows behovstrappa. Om du räds rån och inbrott varje dag så lär du inte bekymra dig så mycket om momssatserna. Om du är orolig över huruvida dina anställda kan ta sig hem tryggt om kvällen eller inte så lär du inte bekymra dig så mycket över den rådande regelbördan. Om dina kunder inte vågar besöka din butik för att den ligger i ett särskilt utsatt område så lär du inte bekymra dig så mycket över arbetsgivaravgifterna. Detta är den verklighet det svenska näringslivet står inför. Med Sverigedemokraternas politik hade vi dock återupprättat tryggheten och stabiliteten i det svenska samhället så att vi de facto hade kunnat fokusera på riktig näringspolitik. Tills dess fortsätter vi dock i näringsutskottet att kämpa för bättre förutsättningar, minskad byråkrati, ett effektivt regelförenklingsarbete, främjande insatser för näringsidkare på landsbygden, exportfrämjande satsningar med mera.
Men istället för att stå och raljera kring det så tänker jag att vi öppnar upp för den här spännande debatten som äga skall. Och där klockar jag ut på 5.00.